sitter på rådstrycksbanan på väg till kasinen för det är i Stockholm. Mamma, säg hej. Mamma. Mamma. Säg hej. Hej, det är Senna. Nu, vi har varit här ett tag och jag har typ badat. Så det är därför jag bytte kläder. Ja. Hej. Kolla vad snyggt badrum de har. Oj, pussamma. Nu ska ni få se Lisa. Hej. Det här är Lina. Och nu ska ni få se hennes rum. Gör så här, room tour. Okej. Här är dörren. Det är sån där sak har jag en brevlåda. Ingen aning varför. Och min dörr, vänta. Kolla, här är världens bästa dörr. Säg nu också. Och Och kolla hela skrivbordet. Man kan typ skriva på den här, vad heter det? Här whiteboarden. Whiteboard. Ja, vad har jag sett det? Och vad skriver jag? Så ser det ut när man kommer in. Så är det först. Det här kavla på en lektion. Vad har vi här då? Nej, gå. Det är Mattias. Vänta, säg hej. Håller på med. Vi har video till Beautify Me. Gå. Det är allvarligt. Okej. Här är typ nästan alla mina olika saker. Och min säng är här. Oh, mycket grejer där. Ja. Kan vi tydliga? Säng. Nagosur. Ja, nu ska vi se Elis. Max är ju en sån här rum där man hänger. Han behöver inte ett eget rum. Nej, utan istället, du kan ju bara ha sån här, dra ut säng. Det är ju vid din så. Säg hej mamma. Hon kommer ju åka till sin pappa så här. Hej mamma. Ja, jag har aldrig... Det är så här typ video find me. Det är typ som YouTube. Kommer ut bara se vad de. Ja. Och det men jag filmar de just nu. Vänta, ja. Snart. Ja, ja. Säg hej, Jakob. Här är min lilla delfin Elise. Elise, säg hej. Okej. Jag filmar, Elis. Woo! Ja. Bubbly! Nu blåser jag. Wow! iPaden spräckte. Hammara, hammara, balla! Bubbles, bubbles! Var är bubblorna? Där borta bakom dig. iPaden spräckte en till bubbla. Varför ser man inte bubblorna? Alltså de är genomskinliga, vad tror du? Nej, de är inte genomskinliga. Oj. En. Var? Vänta. Sparka bubblor.
Bubbelfotboll. Nej, bubbelfotboll. Isabella kommer fram. Hon tar bubblan, den kommer mot henne och den kommer och den kommer och den kommer. Och vad tog den vägen? Och mer bubblor där. Oj, oj, oj. Nej, nu kommer de i grillen. Bubbelfotboll. Wow! Vi behöver mer bollar. Poolen. Oj! Skoja bara. Jag är ju en sån där skämtare, vet ni. Oj, nu kommer bubblor överallt, vet du. Lis, berätta hur ditt jobb är. Berätta hur ditt jobb är när du... Ditt jobb är ju att låsa bubblor. Hur är det? Hur känns det? Bra lön, eller? Nej, det finns ingen. Ingen lön? Ska du inte prata med socialdemokraterna? Kolla bakom dig. Ja, jag vet. Bubblor där överallt, vet du. Så det känns bra som bubblare? Ja, okej. Ja, okej. Känns det bra som bubblare? Det är konstigt. Känns det konstigt? Det är du är konstigt. Bubblor! Okej. Oj, nu tappar jag iPaden. Nej, skojar jag bara. Det bubblar överallt. Det är en sak. Om man blåser för hårt så klapp. En bubbla. En bubbla. Tre bubblor. Så det är dåligt att studsa en lis. Med iPaden för en åkning. Vad ska ni heta? Bubbelstudsmattan. Vad sa du? Bubbelstudsmattan får den heta. Okej okay, då. Ska jag filma när du hoppar? Men ska jag hämta bubbel? Nej, hoppa. Oj! Nej, visa inte trosorna. Mina ben ser skitknäppa ut när man hoppar. Alltså kolla, jag var här. Här i luften. Det ska hända. Studs! Här. Och det här är en studsmatta det, va? Ja. Det är skit. Ska jag filma er uppifrån? Sätt dig ner, Elis. Kan jag sätta ner hela tiden? Titta vad högt jag hoppar, hörni. Okej. Okay. Det är så här. Och sen... Då hoppar jag.